Hyllad och kritikerrosad. Sen satt han upp pjäsen 7-3 med grova förbrytare och nazister i huvudrollerna. Det slutade i en katastrof. Två polismän sköts brutalt ihjäl i Alexander. Lars Norén jagades av media och kritiserades hårt för sin tystnad. Jag reser till Deutsche Theater i det forna Östberlin där Lars Norén repeterar sin nyskrivna pjäs Tristano. När jag kommer lyssnar ensemblen på judisk musik som komponerats till minne av förintelsens offer. Lars Norén beskrivs ofta som tung och svår. Men de som jobbar med honom ger en helt annan bild. Humoristisk, enkel och empatisk. Jag tror den där sista bilden är den sanna bilden faktiskt. Jag tror att det är så. Jag känner mig väldigt glad och harmonisk och lätt för de bästa dagarna igenom. Och den andra bilden, är det dina pjäser man förväxlar med? Nej, jag fattar inte det heller. Eftersom jag skriver så mår jag så jäkla bra. Va? Jag tycker det är underbart att skriva. Mm. Den här pjäsen, Tristano, det lilla jag såg bara två scener. Jag förstod att det handlar om att vi idag grupperar oss på något sätt. Och håller ihop i vår grupp. Och på det sättet så kan vi stå och titta på andra. Och vi är inte lika. Och man kan både fördöma och bli rädd för. Och så. Det har ju två sidor, det där. Vi skapar en gemenskap inom gruppen för att få en identitet, för en trygghet och tillhörighet, och det har väldigt fina sidor. Men andra sidan, för att bli detta så måste vi stötta bort någonting annat. Vi måste säga att du tillhör inte oss, ni tillhör inte oss. Är vi tvungna att göra det för att skapa den där? Nej, det är vi inte. Vi är så primitiva, det måste vi inte alls göra. Det är något förfärligt. Det är ett sätt att inte våga orka se sig själv, att saker som man inte tycker är värdefulla, friska, konstruktiva, förlägger man hos andra. Man projicerar utifrån sig själv, så man inte vill vara sån. Man vill inte vara homosexuell, man vill inte vara... Det beror på vilket samhälle man lever i. Men allt som betyder väldigt mycket för oss har två sidor. Alltså. Det ger oss vårt liv, men det hotar också vårt liv. I den här pjäsen tar du upp väldigt aktuellt... I den scen som vi såg, World Trade Center till exempel, som en av många olika händelser i världen just nu. Mm. Är det så att det finns ondska som man egentligen inte ska försöka analysera, utan det finns en kraft som är ondska? Det tror jag. Det tror jag. Men jag tror ändå att vår uppgift är att försöka förstå den. Alltså. För att kunna se vad vi kan vänta oss den och varför vi kan vänta oss den. Men jag tror det. Jag tror att det som hände i det forna Jugoslavien var, bortsett från att olika folk har blivit förtryckta under Tito och tvingade samman, så tror jag också att det var liksom en enorm orgie, att människor vill bli fria från sorts civilisation. Att den i sig är så förtryckande att det var som en sorts orgiastisk utlevelse, det där kriget. För det var ju väldigt mycket ondskefulla handlingar som man fick... Ja, jag tänker på de där bilderna av människor som stod med sin grannes avsågade huvud. Alltså det, vad är det? Alltså jag har ingen namn, jag förstår inte var den kommer ifrån. Men... Det är lite det som dina pjäser tycker jag handlar om när du utforskar just de här svåra områdena. Mm. I underjorden på något sätt, eller i samhällets utkanter och ondska. Att du... sätter liksom strålkastarljuset på problematiken
Och människor blir oerhört ofta upprörda eller provocerade. Och sen går man ut därifrån och har inte fått några svar. Utan Nej. Man går ut med den här känslan av... Jag tycker ändå det finns ett antal svar i pjäserna. Alltså, men de är mera ett sätt att vända frågorna tillbaka mot den som vill ha svaren. Att på något sätt ligger ansvaret hos oss själva. Mm. Men vad är alternativet till att beskriva det? Vad är alternativet till att försöka få ett samtal i Jerusalem eller i Tidaholmsfängelset? Vad är alternativet? Mm. För det det är att avrätta dem, det är att skjuta, det är att stänga in, det är att... Alltså, det är så ointelligent, det är så oförnuft. Vi måste på något sätt bryta. Mm. Man måste vara väldigt försiktig när man börjar tala om orsaker och förklaringar till varför vissa saker sker, därför att det börjar så lätt låta som en ursäkt. Va? Mm. Alltså... Men det är jag inte ute efter. Jag är ute efter att vi ska se sambanden, de samband som jag har sett. Det är en av de personer som har jobbat med mig sa att jag skulle vilja ha ett sugrör och sticka in i örat och titta in där och se hur det ser ut i hans huvud. Men vad det är? Jag kan reda på sen. Jag skulle gärna vilja se hur det ser ut där. Hur får han det här som bara kommer ut och är så färdigt och inte riktigt i verkligheten men ändå väldigt likt. Jag har jobbat snart 45 år. Mm. Så det vore ju fan om det inte kommer ut socker som är färdiga. Men nej, jag vet inte hur det ser ut i huvudet. Ganska tråkigt tror jag. Så jag tycker om rutiner. Jag vill göra samma sak varje dag. Det känns ju väldigt personligt många gånger det du skriver. Kanske därför det berör människor så starkt. Och då kan man ju undra hur du själv växte upp, hur du hade det. Var du hämtade det här från? Alltså jag växte upp på ett hotell med 3 klasser. Första klass, andra och tredje klass, matsal, ölhall och gästrum. Och det var oerhört mycket människor där. Från alla möjliga kategorier i samhället. Ölgubbar som söp upp sina gårdar och rika människor från Malmö och Lund som kom åt middagar, bröllop och begravningar. Så det var som att växa upp på en järnvägsstation. Jag fick så oerhört mycket intryck från olika människor och områden i samhället. Det var på det sättet väldigt bra, men jag hade väldigt liten lite tillgång till min familj så att säga. Men å andra sidan, ett barn försöker alltid hitta det behöver. Jag menar med det, lite tillgång till din familj? Ja, de jobbade så enormt mycket. Va? Och vi åt aldrig middag tillsammans. Det var 4 servitriser, trädgårdsmästare, kokerska samtidigt hela tiden, utom 3 gånger. Det var långfredagen, juldagen och nyårsdagen. Alltså var det alltid människor. Alltså. Och som barn hade du behov av att ha familjen? Ja, det har man ju. Mm. Men alltså, jag fann nog det jag sökte när jag letade, eftersom det fanns så mycket människor där. Av det som har skrivits om dig, så det finns ju ingenting som det har skrivits så mycket om som 7-3. Nej. Om man bortser från, just nu i alla fall, polismorden. Mm. Och titta på det som skrevs när pjäsen sattes upp. Mm. Så finns det ju en debatt som rasar fullständigt. Som är där det finns alltså både för och emot med en enorm vrede. Mm. Vad tror du var som väckte en sån vrede? Ja. Jag tror att det var en väldigt stark föreställning. Det var en väldigt laddad föreställning. Och oväntat. Jag tror dessutom parentetiskt att när den blev så angripen så blev den också hårdare. Föreställningen blev också hårdare. Mera defensivt aggressiv. På scenen själva? Ja, själva föreställningen tror jag blev mycket mer laddad. Vi hade trott att vi skulle mötas av en mycket större förståelse. Mm. Så naiv var jag att jag trodde att vi skulle mötas. Att det här var viktigt, att vi pratade om de här sakerna. Att det i sig skulle vara öppna på något sätt. Jag kände själv en väldigt stark ambivalens när vi jobbade och när vi spelade. Jag kände ambivalens. Kan man göra det här? Nej, det kan man inte. Och sen nästa ögonblick, jo, det kan man.
Men på det sättet är jag alltid ambivalent. Så att jag har väldigt svårt att egentligen lita på vad som är rätt eller fel, alltså, i det här fallet. Jag kände att ibland skrämde föreställningen med mig. Ibland så tyckte jag att den var oerhört viktig. Det går inte att stänga in den här. Det här finns, det måste vi visa. Det här måste vad vi är det här? Vad är det du liksom tyckte var viktigt att visa? Temat. Hur Sverige såg ut. Att det fanns nazism bland unga. Att fängelset ledde till... till rasistiska grupperingar. Hur de såg på Sverige, USA och Israel. Och vilket jag inte visste om. Eller jag hade aldrig sett, jag hade läst små rubriker, små notiser i tidningarna. Men att, och var kom det ifrån? Hur kan det komma uppstå i ett land som Sverige som inte haft någon krig och så vidare? När du förstod att de hade så, de var så övertygade nazister och hade de åsikter som de framförde sen som sina verkliga åsikter. Hur reagerar du då? För då kan man ju börja undra, var det teater eller var det de som stod där och framförde, torgförde sin propaganda eller sina åsikter? Alltså det var deras åsikter framförda i en scenisk form som gjorde att de skulle kunna, att vi återgav hur det såg ut i fängelset när vi träffades. Det var den sceniska formen. De stod för sina åsikter, jag stod för mina. Det här var vårt samtal. Och det var vad som hände. Så vi repeterade deras repliker och diskuterade dem. Och de fick stå för sina, jag stod för mina. Om skådespelare hade stått på samma sätt och sagt samma saker, så hade det inte hänt någonting, tror du? Det vet jag inte. Det är väldigt svårt att veta. Det hade inte haft den styrkan som det här hade. Mm. Men som jag har sagt så många gånger, jag står för det arbetet. Även om jag är ambivalent till det, så är det någonting jag har gjort, någonting som jag har arbetat med väldigt länge. Men vi skulle inte ha tagit ifrån fängelset. Vi skulle ha haft det kvar i fängelse. Mm. Det var ett stort misstag. Då ska man också komma ihåg att två av dem var på väg ut. En hade redan slutat sin fängelsetid och gick till en sån här P34, ett övergångshem. Den andra skulle lämna fängelset några månader senare. Och hade de här permissionerna för att söka arbete, söka bostad. Så oavsett om vi har gjort teatern eller inte, så det påverkar inte deras permissionsgång. Mm. En person, jag var väl någon av de första föreställningarna, så var, tror jag det var Erik Sidenblad från Svenska Dagbladet, som ställer sig upp och bara ropar till vad fan säger, och jag kommer inte ihåg ordagrant. Och så svarar, det är väl Tony Olsson som svarar, sitt ner, håll käften eller låt oss spela. Typ så. Och då tänker jag, det är ju rätt sällan, vi sitter ju ofta väldigt stilla där i bäckarna och ingen reagerar så här ur hjärtat och tycker det här står jag inte ut med längre, nu får det vara nog. Är det någonting som var bra, tyckte du, att det blev sådana starka reaktioner? Nej, jag tycker inte det är bra att det väckte skräck hos den judiska församlingen. Det tycker jag inte alls var bra. Och det hade jag inte en tanke på att det skulle göra. Det är otroligt dumt eller naivt eller obegåvat att inte förstå det. Alltså vi jobbar så mycket med att det ska vara så strikt att där går gränsen mellan salong och åskådare. Vad det jag menar att den blir mer offensiv, alltså efter att den hade mött publiken. Inte den första publiken. Inte den första publiken när det inte hade kommit några recensioner. Och inte var, då var det en helt annan stämning. Men vad ska jag säga, för mig handlar det nog 7-3. Om jag bara ser rent till mig och det konstnärliga. Om vi för en stund glömmer allt annat. Bara för att prata just om det, så handlar det för mig om personligt mod. Att våga gå in i det här fängelset. Och att våga stanna kvar och föra det här samtalet. Jag kunde ha haft möjlighet att gå, för jag fick veta redan första dagen att de var nazister, att jag kunde ha gått därifrån, men jag tror inte, det skulle vara väldigt svårt för mig att se mig ans. Alltså jag ville föra det här samtalet klart. Hur såg det ut? Mm. Jag kunde inte gå runt i och låtsas som om det inte fanns, att jag inte hade hört detta. Jag ville veta mer, så att pjäsen handlar om det, men jag misslyckades med att när det gäller motargumentationen mot nazismen, få människor att höra mina, både de verkligt sagda argumenten och också de outsagda. En replik löd så här, ja, om inte koncentrationslägren finns, hur kommer det sig då att man natt och dag i tempel i Jerusalem läser upp namnen på alla barn som mördades där?
Det är för mig ett oerhört argument mot. Mm. Men det är så lågmält. Plötsligt förstår så, du? Ja, och plötsligt det är så lågmält och ingen så att man ska gå upp och kasta en stol eller skrika det för att det ska gå in. Men avsikten var att låta det slå rot. Mm. Fast det andra var inte lågmält. Så det kanske var kontrasten som var svår. Ja. Och det samtalet går inte att föra under de förutsättningarna. Därför att nazister och rasister längtar efter polarisation, motsättningar. De blir stärkta av det. Vad finns det då begränsningar? Och man måste på vissa platser på torgen och på andra platser måste man gå upp och stå och slå emot. Men det här var ett annat avtal. Mm. Men finns det begränsningar på vad man kan ta upp på en teaterscen? För det var ju till och med att det här skulle prövas rättsligt om det var hets mot folkgrupp. Det finns absolut gränser för vad man får göra på en scen. Absolut. Mm. Framförallt ska man utgå från att det man gör på en scen i teater. Det är sant. Man ska inte ha samlag på scen och man ska inte slå människor på riktigt på en scen. Det är teater. Var det här för nära på riktigt? Som det blev? Ibland tror jag det. Ibland känns det så. Mm. Sen blev det ändå också en diskussion om det konstnärliga ansvaret och vad konst är och vad du som konstnär och regissör hade för ansvar. Och det fanns en väldigt vred att det sades bland annat att du höll dig undan. Du framförde dina synpunkter på ett icke-medialt vanligt sätt genom att du skrev själv men du var inte tillgänglig riktigt. Mm. Skulle du ha varit det, tycker du? Alltså, på något sätt så vill jag inte gå med på den här drevpolitiken, drevsituationen. Att acceptera den, det är på något sätt att gå ner på samma nivå. Jag vill inte föra samtalet på den nivån. Jag vill inte det. Jag gjorde det i pjäsen och sen jag tyckte det var nog att göra det. För alla dina pjäser kan man ju gå tillbaka och läsa om. Och jag har läst nu flera av dina pjäser som finns i bokform, men inte den här. Nej. För det kan ju tänkas att man då skulle kanske vilja sitta i lugn och ro hemma och försöka förstå vad du menade om man inte hade förstått det tidigare. Ja. Nej, vi har diskuterat det att ge ut den och det kanske vi kommer att göra. Det kanske vi kommer att göra. Det var ju också en dokumentär som jag vet att du inte ville vara med i och vilket användes också på ett sätt som att du inte... Man fick nästan en känsla av att du inte hade någon empati för dem som var drabbade. Mm. Det blev en väldigt märklig bild av dig. Mm. Den var väldigt, jag tycker det var en sorts Goebbels journalistik. Men jag kan inte hindra journalister från att göra det. Men jag vill ändå inte gå med på att ge upp den övertygelse jag har om att inte föra samtal på den nivån. Alltså jag vill inte. Mm. Det är meningslöst. Mm. Då måste jag hela tiden på något sätt gå in i svaromål. Eller var du vara liksom tillgänglig. Jag har försökt att inte vara det under hela mitt liv. Alltså försökt inte vara befinna mig i ett rampljus. Eller, jag tycker inte om det. Mm. Hur kände du då? För det var ju verkligen ett drev som var efter dig. Alltså först var jag så chockad av det som faktiskt hände med Alexander, det som verkligen hände. Av verkligheten. Så att jag var ganska avtrubbad när det gäller det journalistiska. Jag var så oerhört skakad av det under ett år var jag så skakad av det. Den där chocken har släppt lite grann, men det första året var fruktansvärt. Och det som hände kring din person var mindre betydelse? Ja, det kändes det. Det kändes inte så viktigt just då. Mm. Har du känt behov eller varit i kontakt med de drabbade? Vi ska göra det. Mm. Vi har gjort det gjordes en film som följde repetitionen av Viska när jag kommer hem. Ha kontakt med dem, träffa dem. Mm. De som var med i pjäsen, har haft kontakt med dem? Vi har haft kontakt. Jag har gjort två besök. Ett i Kalmar fängelse och ett i Kumla för att vi skulle avsluta filmen. Mm.
Men inte mer. Du har ju betonat ditt utanförskap, att du tycker om att ha ett utanförskap. Är det att du känner dig mer besläktad många gånger med de här personerna, fast du lever ett så helt annat liv? Jag känner mig inte besläktad. Jag känner mig... Alltså jag vill inte tillhöra etablissemanget. Jag värjer mig mot det. Alltså, vad alternativ... Varför vill du inte det? Vad är det som är, du tycker illa? Jag tycker det är svårt att se då. Det är svårt att se vad det jag ska skildra, om jag är en del av det. Jag försöker gå ifrån det, vara utanför. Jag har inte så många vänner bland konstnärer och författare. Fast förr satt du gärna... Och... Ja, men det är förr. Det var förr? Ja, jag upptäckte att jag var på väg in och bli som en mal mot ljuset. Jag tyckte det var så roligt, men samtidigt tappade jag så mycket. Det ligger en sanning i det där. Man vinner, vad känner du till att man vinner hela världen och förlorar sin själ? Alltså, det är en djup sanning. Men du bor liksom bland de besuttna på Östermalm och du liksom lever ett sånt liv. Ja. Men du vill skildra det andra hela tiden. Det är inte lätt för mig att få ihop det. Alltså. Det är inte... Nej. Men jag har varit upp på det. Jag har varit väldigt fattig och sen fått det väldigt bra. Ganska sent lite. Det var när jag började skriva pjäser som jag började tjäna pengar. Fram till dess var det inte alls så kul. Men jag har inte tappat kontakten med det. Jag är väldigt engagerad i vad som händer. De människorna. Hur ser ditt engagemang? Bland annat genom mina uppsättningar, Personkrets och 7-3 är ju exempel på det. Mm. Jag har varit där. Men innan och du skrev det måste igen, jag vill dit igen. Jag vill aldrig mer jobba med mina nazister, men jag vill inte gå för långt ifrån det. Va? Mm. Sen måste jag ha en bra plats att skriva på. Det är otroligt viktigt för mig. Alltså. Det är rum jag skriver i. Vad är så det? Jag försöker kombinera de här sakerna. Att det rum jag skriver i är ett väldigt bra rum för mig, men att jag också där kan skriva om saker som är svåra. Va? Mm. Vad är det du vill tillbaka till? Vad är det liksom du ser och vill skildra som är viktigt i det här? Att det finns. Det finns. Jag kan inte låta bli att tala om att det finns eller se att det finns. Jag kan inte glömma det. Jag kan inte stänga dörren och tycka att det är bra där. Jag har det så bra och det är fint där och så. Det känns inte fint där om jag försöker förtränga det. Är det någon skuld du bär eller dåligt samvete för att du har det så bra? Nej, det har jag inte. Det har du inte? Nej. Det har jag inte. Det går inte att stänga ut det, för förträngning är inte bra för mig. Att du sätter upp den här pjäsen, att det blir ett uruppförande här och också var ett i Norge. Är det något straff som Sverige har fått för vad som hände? Det är en slump. De har frågat mig i flera år och jag har inte kunnat göra det för nu. De har frågat mig att komma hit och komma till Norge. Det har ingenting med... för du kommer det har med tiden att göra bara. Nu blir jag trött. Nu slutar jag. Sista frågan. Slutfråga. Nu gick mitt batteri ut. Slutfråga. Vad är det för område du ska utforska nästa gång? När jag kommer hem i december så ska jag börja förbereda, anteckna det som jag ska skriva sen sista delen i Morire. Vi håller på att planera vad det ska bli. Det blir i utkanten av samhället? Jag vet inte, men det verkar så. Thank you.